Cuneo TVV står då för Cuneo, Tranås, Vimmerby och Västervik. Och det är de orter vi är verksamma på. Vi är 40-talet anställda och då är det främst konsulter, tekniker, säljare men även då administratörer, inköpare, logistiker. Vi vill ju ha långsiktiga relationer med både våra kunder och våra leverantörer. Att jobba på Cuneo ger den enskilde fina möjligheter att utvecklas. Man har mycket täta kundkontakter med olika kunder. Nej, men det bästa med att jobba på Cuneo är nog när man kan göra skillnad för kunderna. Stämningen på jobbet tycker jag är väldigt bra. Som sagt, vi är ju lite olika åldrar på alla här som jobbar, men vi kommer alla bra överens och skämtar mycket och skojar med varandra. Just nu söker vi en IT-konsult till Vimmerby och en inköpsassistent till Tranås. Nej, men för att passa för att jobba på Cuneo så behöver man vara en person som brinner för det man gör. Man bör vara helst öppen, nyfiken, tycka om att jobba med människor. Som nyanställd måste du nog vara väldigt glad och positiv. Vi vill ju ha kompetent personal med erfarenhet. Det allra viktigaste för ett företag allmänt är att anpassa sig till förändringarna och våga hänga med i det som är nytt.